Då har vi alla hästarna bakom bilens vingar. Då handlar det om V86 avdelning 1. Det sjätte loppet, V4-1 och V5-5. Klart för start. Det blir jämnt spelat mellan 4 Cool Trader och nummer 6 Global Unlimited. De kommer upp till starten och bilen lämnar fältet i detta nu. Det är väl antagligen bort i dimman körning 2 kör så far ett survival kit. När de nu kommer in i svängen, vi får upp på skärmen så vi ser vart de är någonstans. Då har vi dem där med nummer 2 kör så far främst på utsidan 4 Cool Trader. Tredje paret invändigt nummer 3 rygg på ledaren 3 Totre. Vi har där också i spåren nummer 6 Global Unlimited. Där har vi också i andra spår nummer 5 Duffman. Längre ner i 9 Heading Reference som är i fjärde paret utvändigt har invändigt om sig 10 Stålvarning. Där finns också 7 Tsar Brodde. Vi öppnar halvvarvet på en 10,4. Då pressar nummer 4 Cool Trader och tar över. Längre ner i ett andra spår finns också 9 Heading Reference, 7 Tsar Brodde. Avslutar i andra gör 12 Corroded tillsammans med Anki Dore Degato. När vi nu har dem med dryga två varv till mål, leder gör 4 Cool Trader. 2 kör så far, då kommer de i tredje. 7 Tsar Brodde förbättrar sina positioner när vi nu kommer upp till passering 1000 meter. Då leder 4 Cool Trader, han öppnar varvet i detta nu. Då stannar klockan på en 15,5. Fram i spåren då mellan hästar 6 Global Unlimited, 7 Tsar Brodde. Backas Global Unlimited ner lite grann i andra paret utvändigt. Rygg på ledaren 2 Kövra så far. Tredje invändigt nummer 3 Totre. Där finns också nummer 5 Duffman. Längre ner ett survival kit har på utsidan. Heading reference nummer 9. Där bakom 10 Stålvarning, 12 Corroded. Avslutade gör 11 Tempura tillsammans med 8 Hanky Dory Degato. 1200 meter hem har de nu fältet. Leder gör 4 Cool Trader. 7 Tsar Brodde är på utsidan. Vi har dem nu strax med varvet till mål. Då påbörjas avancemang från kön. För 12 Corroded hakar på, så även Hanky Dory Degato. När vi nu har 900 meter hem, ett väl samlat fält där framme. Cool Trader har på utsidan Tsar Brodde. I andra paret utvändigt 6 Global Unlimited. I rygg på ledaren 2 Kövra så far. 9 Heading Reference drar tåget i tredje. Har i sin rygg 12 Corroded. Där följer också Hanky Dory Degato. Mellan hästar utan lucka 5 Duffman. Invändigt där 3 Totre. När vi nu avverkat 2000 meter 15,3. Vi har dem nu strax med 500 meter kvar. Leder gör Cool Trader. 7 Tsar Brodde på utsidan. I tredje spår Heading Reference har i sin rygg Corroded. Letar lucka med gott om krafter kvar. 2 Köpra så far. Invändigt 3 Totre. Vi har dem också Corroded, Hanky Dory Degato. Luckorna kommer längre ner för nummer 1 Survival Kit. När vi nu har dem med 300 meter kvar in mot upploppet kommer Cool Trader, Tsar Brodde sida vid sida. Heading Reference provar i tredje. Letar lucka fortfarande 2. Köpra så far när vi nu har dem 140 meter kvar. Cool Trader ut i banan kommer Heading Reference. Ännu längre ut Hanky Dory Degato. Survival Kit ordnar till den sista biten. Hanky Dory Degato, ett Survival Kit hinner nog dit. Men vi låter dem titta på fotot. Ja, då står jag och berättar, eller får mig berätta hur det här gick till, Ulf, och då får du väl berätta det för de som lyssnar på oss då. Ja, invändigt läge. Ja, jag satte hopplöst långt invändigt, halva loppet, och det lyckades jag komma ut i andra spår när det blev attack här för varvningen, så att det såg lite bättre ut, men det blev ingen lucka förrän 400 kvar. Gick Henrik Svensson ner på innerspår framför mig och då kunde jag smita ut framför Peter med Tempura. Han är lite trög i de där lägena, så att det vart en lucka. Då fick jag ut det femte spåret, 300 kvar, och var väldigt långt fram, men han avslutade väldigt bra hästen då. Känslan när ni skall mål in? Jo, men jag kände att jag passerade Per och jag såg att han hade slagit de andra, så att det var lugnt. Grattis! Tack! Jag ska prata med Magnus också här och naturligtvis få en liten snabb kommentar. Ja, det var inte helt negativt till att han skulle vara långt fram. Nej, inte om han skötte sig. Alltså, han har ju en otrolig kapacitet, men har ju hållit på krångla
så att man vågar inte riktigt tro på det heller. Men nu plockar vi av en massa grejer på huvudet så han kanske flög fram av ren lättnad. Ni har värmt er en andra häst ikväll, hur var det? Ja, men han var fin. Han är ju lite stökig så där på en gång. Men sen lägger han sig ner och travar och då var han riktigt fin. Välkommen åter då. Jag hoppas det.